Varför behövs den här rapporten? Ja, därför att det har hänt mycket på det här området och det har varit en snabb utveckling. Vi har legalisering i ett antal delstater i USA, i Kanada och i Uruguay, och Mexiko står inför ett införande av legalisering. Och en cannabisindustri har växt fram som påverkar hela situationen. Och vi behöver då veta vad det är som händer och ha fakta i målet helt enkelt. Vilka konsekvenser får det här? Och vad vet vi? Och det börjar ju komma information och fakta och viss forskning, och det har vi försökt sammanställa genom den här rapporten. Vad är slutsatsen av den här rapporten och vad är de mest häpnadsväckande resultaten? Ja, slutsatsen är väl det att en slutsats är att legaliseringen, beslutet om legalisering och införande av det, inte dramatiskt förändrar situationen i de här delstaterna, utan det bekräftar en trend som redan har funnits sedan tidigare, och att man i de flesta fall redan har gjort förändringar i lagstiftningen genom avkriminalisering, införande av medicinsk marijuana i olika varianter. Men man har alltså ökat eller gjort lagstiftningen mer tillåtande, och legaliseringen innebär ytterligare ett steg på den vägen. Det som är intressant är ju att användningen, cannabisanvändningen i de här samhällena det handlar om, redan tidigare har legat på en högre nivå generellt än i delstater och samhällen som har ett förbud. Men också att ökningstakten är högre. Så det är väl det som är den viktigaste slutsatsen. Sen visar det sig också att med ökad användning så ökar också olika typer av skadeverkningar och konsekvenser. Och det har vi också tittat på olika områden. Jag kan nämna ett exempel där är ju att barn exponeras i betydligt högre utsträckning för cannabis idag i hemmet och i samhället, vilket också syns på sjukhusens akutmottagningar och kan avläsas på giftcentralernas samtal med förfrågningar om att barn har mår dåligt av att de har på något sätt fått i sig cannabis i hemmet. Det är ett exempel. Hur hoppas du att rapporten ska tas emot och användas? Ja, jag hoppas ju att den ska bidra till en diskussion naturligtvis om legalisering, eftersom den frågan diskuteras. Och vi behöver faktaunderlag för den diskussionen. Sen förväntar inte jag mig att cannabisförespråkarna ska applådera och jubla. Men det är ett underlag för en diskussion, och jag hoppas på att det blir en fortsatt konstruktiv och saklig diskussion baserad på fakta. Tusen tack, Staffan.